Hej, mitt namn är Henrik Hetta, lagkapten i Malmö Redox. Vi har som mål att skapa landets bästa hockeyupplevelse och för att kunna göra det så behöver vi stor hjälp utanför isen. Vi har redan nu fantastisk hjälp av våra ideella krafter, men vi behöver fler. Och just nu söker vi publikvärdar. Är du intresserad av att bli en del av Malmö Redox och hjälpa oss i vår vision så klicka på länken här nedan. Vi ses!